Nej, men jag har förändrats lite där. Jag tittar mycket mer och intresserar mig mer för fotboll och tränaryrket egentligen i slutet av min karriär som spelare. Så det kom mer och mer. När jag var yngre så var jag inte så intresserad, men det kom mer och mer. Och jag tycker det är roligt med hela att jobba på alla fronter. Ja, det är en hel omvändning som han har gjort, för Olof Mellberg har knappast känt som typen som skulle hamna på en tränarbänk i Sveriges tredje division. Långt ifrån glamouren han upplevde under spelarkarriären. Man har verkat trivas. Trots stor spelarflykt har Brommapojkarna nu 3 raka segrar i division 1. En succéstart för Mellbergs och BP:s nysatsning. Mycket bra, Christian! Vi har, ska inte säga vänt upp och ner på en del grejer, men jag tror det har varit kända att de har fått en ny start i sättet att jobba på, både på och utanför plan. Ja, vad är det du kommer in med? Jag känner att vi har haft möjlighet att skapa en tydlighet och en proffsighet som de kanske har saknat lite innan. Men det är klart, nu har säsongen startat och då är det bara resultaten som talar. Så det är klart, det känns skönt att ha börjat bra ur den aspekten också. Och visst går han att känna igen. Under sina år i landslag och proffsklubbar stack han ut med sin vinnarskalle, tjurighet och sitt heta temperament. Något bland andra Fredrik Ljungberg fick känna på. Och egenskaperna har knappast försvunnit när han nu står vid sidan om. Man lever ju sig in. Alltså det blir ju sådär ännu mer än när man var spelare. Ännu mer? Jo, det tycker jag absolut. Det är ett helt annat total ansvar. Man vill ju så mycket och man vill att det ska gå så bra för killarna och för klubben och laget, och man vill att det ska liksom det jobbet vi lägger ner, att det ska resultera i bra insatser, och påverkas man ju av det såklart.